67, så det är Asia Graham. Det skulle vara så fint att hitta en helt ursprunglig Asia Graham. Jag tror alla hissar i det här området är moderniserat för cirka 10 år sedan. Tyvärr. Ingenting är ursprungligt förutom dörrarna. Men korgarna är helt unika dem. Ganska högt till tak. Det här klottret är nog sedan tiden innan inne dörrarna. That's it.